Jag tror att de flesta som håller på med trädgård är ju nyfikna på kretslopp. På att vara med, liksom, att följa årstiden och att liksom, så här, notera det lilla som händer i naturen och hur det liksom, är en del av någonting stort. Det som lockar är liksom, att vara med i att så här, skapa och ta hand om liv på något sätt. Då börjar vi med att så här planlägga vad vi vill odla, hur vi vill odla det. Vi beställer fröer och lägger upp en plan och gör ritningar. Först börjar vi nog med grönsakslandet, hur det ska se ut och vilken följd allt ska vara i och sånt. Och så bygger små modeller i lera och i höst kommer vi riva ner allt och plocka bort varenda sten vi har lagt.